Hejsan, välkommen till Minecraft Let's Play. Då är jag med mig... Oskar! Rickard! Men Rickard är med mig. Han är med i Skype just nu för han är på en annan ställe i Sören. Jag håller på att mina lite här. Och jag och William hade tänkt att köra lite mobbarena. Det här är mobbarena och då finns det massa kits. Då är det Butterdove, Sanky Guy, Fireboy, Knight... Ja, går det vara Knight? Nej. Terminator, The Puncher och Iron Man. Och jag ska vara Tanky Guy och då får man ett sånt här svärd. Och jag ska vara Butter... Men ja, jag kör nu. Eller jag är... Så. Har du... Ja. Flera gånger. Om ni undrar vad jag ska mina så... Eller jag ska mina lite random allting. Nu kör vi! Nej, så ställer jag mig. Lol. Vi startar inte. Oh, vad är det? Fine diamond! Eller jag vet inte, jag pallar inte, kanske. Jag vill knight! Jag vill också. Jag vill vara riddare. I find diamonds. William, det startar om 10 sekunder. Ja, nu William. 3. 3, 2, 1. Nej, shit, vi började då. 0. Ja, nu kör vi då. Kolla, det är lappet som sul är helt främ. Det är bara du och jag. Åh, jävla spiders! Åh, jävla vad är det? Men jag går på först. Här zombie. William är teama såhär, eller så är det shit. Jag försöker i alla fall. De skadar ingenting på mig. Åh, mitt svärd kommer gå sönder. Åh, jag fick en bow. Har du några arrows? Nej, inte jag. Akta på mig! Jävlar vad du skjuter! Hey, har du resist... eller... Snabb hälsa? Nej, jag är snabbhetsbrigd. Vart är du? Jag omedelbar hälsa på. Alltså William, de bombar skott alltså. Jag försöker ta honom. Skeletons? Ja. Ja, vet du hur fort de skjuter eller? Ja, det är fett jobbigt. Som är... Ja, jag har velat ta alla mina potions. Alltså ibland känns det som att man köper på. Det känns som att man köper på. Det är här. Alltså de är ju överallt. Kolla, ställ i hörnet, nu kör vi. Nu. Är du vad eller? Kolla vad bil. Nu kör vi! Okej, okay. Oh shit. Jag har ingen såhär brygd kvar så jag kommer dö. Jag kan inte slå dem tror jag. Jag skadar ingenting så. Dog du? Jag ska komma ut. Jag lever fortfarande och jag har alla mobs på mig. Jag kommer att dö fort som fan alltså. Jag kanske slår. Nej, jag överlever inte. Nej. Jag är död. Det spanar så mycket spider som helst. Dö! 2 p. Nej, jag dog. Åh, jag fick en guldtacka. Hallå, kolla hur jag ser ut. Jäklar, jomma. Nej, men fan, okay. Vi kör igen för fan. Nu ska jag vara Iron Man. Yeah, Iron Man. Oj, den var bra. The Puncher. Fy, vad dålig. Jag har inte lärt mig med mitt. Jag ser Tanky Guy nu. Okej. Vi ska se ut en obsidian. Det är helt svart. Ska vi köra eller? Ja, nu. Men vad fan, jag vet inte. William kommer ställa sig i hörnet. Skynda dig! Vi känner som campar här. Det är en skeleton efter dig. Det är 3 stycken. Nu kör vi grabbar! Boom. I'm Iron Man. Har ni sett Iron Man 3? Så jävla bra. Vart är du då? Ja, du är. Men alltså, kolla, jag ska gå fram. Där jag dödade en zombie. Så jag försöker slå in honom i kaktusen. Jävlar, det här var den. Okej, William, jag kommer. Jag kommer då. Ta potion. Ja, jag tog den. Åh, jag har 2. Nej, inte zombie pigment. Jag hatar såna ungar. Alltså, de bruscher som jävla... Aj! Jävlar, hon drar! Vart är du just nu?
Här håller på att dö, jag dör nu. Jag dör. Om inte zombie-pigmen går ifrån. Ja, jag dog. Alltså, de här zombie-pigmen är lite för mycket. Vad gör de ens? Ja, jag skadar svin mycket guldsvärd. Shit, vad så mycket! Ja, de dör. Screenshot. Ja, de måste ju jobba. De spammar typ 20 stycken såna. Dör du eller? De måste typ vara såhär. Eller man ska göra såhär uppgrejer. Ja, om man behöver trä. Ja. Alltså det går, vill en bullish tank guy, då överlever man ganska länge i alla fall. Vi ser jävla spina. Jag är redo. Okej, ett. Eller har du tryck på den där? Ja. Okej, nu går vi, vill vi ställa oss här nere? Fort! Ja, oh, nej, det är spiders och zombies och allting! Okej, okay, ja! Nu kör vi det! Okej, okay, vi ser hur många waiter vi kan klara. Så inga kaktusar, de börjar skapa. Vi står här och kämpar. Vid kaktusen är det. Ja. Nej, vi ska göra knuff på svärden. Det kan man, eller nej, finns det lava någonstans? Ja och nej, tror jag inte. Det finns bara eld på vissa ställen. Men det hade varit jävligt oprimt med lava. Du kan ha stått där och kämpat. Ska du gå för dig? Jag har typ ingen på mig. Oh, skeleton, spider, skeleton, spider, skeleton, spider, zombie, och spiders, oh fuck. Jag hjälper dig. Ja, det hoppas jag. För ownern är inne, vill du? Ja. Vad heter han? Iroy. Iroy? Åh nej, inte de här kuken. Nej, nu tar vi de här jävlarna. Tre stycken, det får det. Alltså det är så jobbigt att om man slår en, då går alla på. Är du seriös eller? Vi får wave 4 liksom. Vi ska klara över 6. Jag måste ta en potion. Ja. Jag har redan tagit min. Spider! Jag har typ kommit dö. Alltså jag har man inte ens är. Jag har tagit en skruvhand. Åh, oh, lapis. Alltså, åh vad vagig jag! Ja, jag kommer att dö! Jag kommer i alla fall att dö. Nej. Jag får inte. Vill vi på wave 6? Kom igen. Wave 7. Jag vill klara wave 6 igen. Yes, nice. Man behöver inte stöda alla som bara kommer en ny wave. Och det är lite dåligt för då kommer det typ 1000 miljarder. Alltså, hur långt tar han sitt territorium? Ja, jag dog. Jag lever fortfarande. Ja, jag dog. Hallå, William. Kolla på mig nu. Igelkott. Men då, det är askast att de är kär, så jag vet det. Om man inte hinner döda alla mobs, då kommer det bara ännu fler. Så typ på wave 7, vi hade inte dödat alla från typ på wave 4. Då kommer bara fler. Är det bara på en till? Fan vad fyr. Oh, vi måste spela en till, sen räcker det. Okej, sen drar vi. Okej, okay. Jag har blivit rädd. Okej. Okay. Nu! Ja. Shit, kolla vad många pilar det är i marken! Jäklar! Varför skjuter de i marken för? Alltså jag ska gå och ta den här skinn. Hallå, vänta, mobsen skadas mest på benen. Okej. Okay. Ja, bara det vi hade slagit när jag slog på honom innan. Slog ett slag på benen, dog alltså. Okej, okay, men vart är du då? Jag håller på att dö, redan. Nej. Där är du. Du brinner på mig. Mina koordinater. Jag vet, det är typ 2000 där. Jag vet. Hur stor mappen är egentligen? Som de... Den är jävligt stor kan jag säga. Alltså den ska typ vara 7 gånger jorden eller någonting. Nej, inte som pigmen. Ja, jag har 2 stycken på mig redan. Slå dem inte, vänta. De gör ingenting om du inte slår dem. Jag vet inte. Nej. Jag fick en. Ja, nu är alla på dig. De är på mig, bara för att jag dödde deras kompis. Vi är på wave 4 och jag kommer dö. Jag med. Ja, min motion. Fort, greva. Det började vara 100 år att dricka den. Alltså jag steg inte ens någonting. Nu går jag in i elden också. Ska du komma väl? Du är väl frisk väl? Frisk? Ja. Jag var lite ont i frisken. Så du kommer väl på SM-bollen? Ja. Det ska du bry dig om, Rickard. Ja. Som inte ens är med. Ville jag ett HP och springer iväg här. Jag bara,
Jag tror jag hoppar hur mycket som helst. Nej, jag gick in i kaktusen och dog. Lol. Jag var inte med HP upp. Jag hade ett halvt HP. Jag har inte spelat med den. Orre, igår jag hade ett halvt HP. Det var typ 1000 stycken kvar. William, vi kom till wave 8 i alla fall. Gjorde vi? Eller, ja, det står wave 8. Jag ska se om jag överlever. Alltså, bara springa ut. Kan det inte bli en ny wave? Wave 9! Oskar, skrik inte. Ja, men det, åh, kolla. Det blev wave 9. Åh, kolla, han är där. Det som jag hade förut. Kolla på honom. Hallå, vad får man, vad heter det, vad får man, när man vinner den här, vad heter den, smaragd-saken? Jag vet inte. Vi ska försöka vinna, men förlorar man sin saker när man kör. Okej, nu kör vi igen. Eller vänta. Lille, vart är du? Den är mina, eller jag är snart hemma. Jag är hemma. Jävlar vad pilar du har i dig. Wow! Ja, vi ser de mobbar igen. Vad fan, Ricka, du kan inte mina åt helvete. Åh, du gjorde värsta hela hålet. Jag bara gick dit och så dog jag. Okej. Lille, alltså, vänta. Det är mitt... Alltså, Ricka, det jävla tård. Alltså, åh. Han bara, fälla. Nej, men alltså. Jag minar det där. Jag vill bara gå in i det. Du minar inte där, så där minar man inte. Men jag grävde mig ner, menar jag. Men säg det då. Jag sa ju det. Ja, nu måste jag typ gå zigzag ner. Vilket jobb där, Rille. Ut. Åh, ja, du minar rätt nedåt och så hoppar du över kol. Ja, jag behövde det inte. Att du gentleman. Ammo. Skojar du? Lyssnar du på den nu eller? Nej, men det är reklam på Spotify. Jaha. Ammo fucking. Ammo. Vad är det du vill? Ja, du. Jag vill i det där jäkla hålet som du typ körde rätt ner i marken där, ja. Nu bara, Rickard. Nej, men det var inte mitt fel. Det var inte mitt fel att du ramlade ner. Nej, du bara, vad var inte jag? Mamma, jag är fucking gentleman. Mamma. I'm a fucking gentleman. Undrar hur jag ska ta mig upp nu. Jag har lite blocks. Vänta, jag borde nog ta öronet. Vad gör du, Oskar? Jag tar ut ett hål, Rickard. Vad? Har du ut ett hål här någonstans? Men åh, jag skrev... Åh, vad fan. Jag brukar skriva spawner, så jag skriver home. Så. Rickard, vart är det där hålet? Men det är precis bakom kisten. Här. Bakom kisten? Jo, här, kolla. Efter. Och där ramlar jag ner. Ja, nice. Rickard, tack. Hallå, alla kör, vad heter det, gulddungeonen. Hallå, ser ni mig? Hallå, man får diamonds av det. Hallå, ser ni mig? Ja. Ville, kolla på mig. Och. Hur då? Minat. Har du något mer? Ja, det ligger 5 här i. Kan du mina mer? Vadå för någonting? Alltså, bara så att ni vet, Rickard är jävligt pro på mining, alltså.
Han är så jävla pro alltså. Så riktigt jävla pro han på mina alltså. Vad har mina? Diamond. Han har typ full rustning. Full rustning. Det gör till och alla oss. Det kanske finns någonting som inte är X-ray. Gör du? Va? Varför är jag på den då? Jag är inte X-ray, Oskar. Jag är inte så noob. Nej, just det. Så noob är inte du. Det är bara noob som har den. Nej, men vad fan, Rille? Jag ska magna. Akta på dig. Ja. Jag följer gärna på. Typ 10 minuter. Full diamond trust. Vad gör du? Slog en sig. Ja, du slog mig. Du skadade 1 HP. Du förstör inte min rustning. Det är min pinad. Så jag dödar dig eller? Nej. Ah, just det. Vad fan, hur mycket expo du? Det är eldkraft 1 och skärpa 1. Vi dödar inte varandra. Men mina då, vad fan. Har du typ en sak eller? Här då. Har du typ en sak eller? En pickaxe. Ja. Men jag hade redan pickaxe. Mm, varför sa du inte där? Oj! Kom här till min brons. Alltså man måste typ vara specifikt. Nej. Iron, du vill ha eller? Ja, vart är du? Kom och hämta. Ja, men hallå, hallå, kör guld! Man får nederkort, så kan vi avsnygga block av det. Och så får man diamonds. Eller i och för sig, vi kan använda Rickards sätt. Mm. Du kan göra så som Rickard gör, mina superdupare. Såhär pro magic. Eller hur, bara hacka rakt fram. Åh, oh, diamonds! Men, nästa jorden slutar. Eller det är så här man gör, kolla. Man gräver sig rakt ner. Och så dödar man de andra. Jag måste humma, det var dåligt, tror jag. Det är så mycket jord på det här. Det var dåligt. Hur vet du det? Ja, men, mycket jord, William. Det är skoj. Det var ju ett skämt. Ja, verkligen. Vad ska jag tillhålla någonstans? Visst jag bara, det visste jag hela tiden. Eller hur? Det oj, nu lät du som den här parodisnubben av, vad heter de? Pernilla Persson. Ja. Vad fan är Pernilla Persson? Vet du inte, det är Hollywoodfrun. Nej. Vänta, vad fan sa du? Hon är Hollywoodfruar. Har du aldrig kollat på det? Kollar inte du på Hollywoodfruar? Jag vet inte, vad fan, det är skit. Det är skitbra nu, Ville. Nej. Alltså, alla ni som lyssnar på det här, det är bara William som tycker det är bra. Ja, nu är det inte utan bara, William, tycker du också det är bra? Alltså det är bara William som tycker det är bra. Åh, inte gold! Fan vad grym jag är. Varför är det chest uppe på marken? Jag vet inte om det är inte jag som satt den där. Du, vart då, Rickard? Hur visste du? Sitter chest över vårt hus typ. Typ bredvid. Vet du det? Jag gick ju upp, jag är uppe på ytan. Eller? eller? Om jag homar nu, är du uppe på ytan då? Vilken bara gräver så fort bara. Ja, men du skojar bara. Ja, nej. Jag råkar hoppa ner ett territorium. Och så kommer jag tills upp. Men hur man? Så jävla. Hur fan så mycket jord det ska vara? Vart var det jag grävde mig upp? Jag vet väl inte jag. Just det där. Hur ska jag veta det? I find the hole. Oj. Rickard, I find the hole. Push nu springer vi gubbar. Åh, det är mushroom här uppe. Nej, det menar du inte. Jo. William, hur länge har vi spelat in nu? Oj, jag kanske borde sluta spela in. Skit i det, vi fortsätter. Tjena. Alltså, är det vatten överallt eller? Det är vatten överallt. Du vet, det här är så vitt på en öde ställe. Var det bara för mig, Rickard, som Rickard lät som en robot? Nej, inte för mig. Men jag låter den som en babian. En babian? William, vad då låter? Jag har en Samsung Galaxy S3. Ni gillar den? Jag gillar den. Den är jättebra. Va? Extra pris. Vet du? Vad fan? Ey, man ska ha kittet Worm på det här. Slå sönder jorden på ett slag. Varm? Man gör inte det. Vet du vad man gör? Man hoppar ner på jord, man inte det. Va? Ja, om man hoppar ner på jord så blir man inte skadad.
Med kitet worm så kan man slå sönder jord på ett slag. Nej. Jo, kan man visa. Det kan man lura. Kan man ju visa. Sluta ljud, ni kan inte lura mig. Ni har lurat mig många gånger, men inte den här gången. Vi snackar sanning nu, Rickard. Jag är smart. Gör vad du retar. Åh, hitta ett hus under vatten. Hitta vad? Hitta house under vatten. Jag kan en väg dit. Vad fan är det här då? Vad fan? Det här blev en lyckad mining. Kul. Vad då, går det bra eller? Nej, jag har inte X-ray. Tror jag det? Ja. Och varför fan skulle jag dö? Inte nu. Ja, vi undrar samma sak. Vi undrar samma sak. Varför? Alltså, varför alla tittare, jag har inte X-ray. Nej, du har tagit bort det. Om jag har X-ray så har du notch. Det är en kille med diamondrustning. Ah! Har du notch? Homa. Gör du? Ja, fast han har ett järnsvärd. Eller? Om ni vill ha diamond, ni minar själva. Jag orkar inte mina just nu. Jag ska mina till sådana här pickaxe när det är paj. Det finns tre stycken här hemma om du vill ha. Är den väl X-ray mina? Mm. Va? X-ray mina menar du? X-ray mina. Du vet mycket väl om saker. Anklagar ni mig för att ha X-ray? Ja. Vadå, de är inte snälla mot mig. Har du full diamondrustning? Nej. Men så här, sakerna bara... Ja, men alltså, vi har vanliga gamla iron-rustningar. Oh, iron. Det är ni som är dåliga på mina. Det är typ helt paj. Det lät som det bara, det är ni som såg helt paj. Jag sa absolut inte att ni söker på mina. Nu ska jag fixa inte, lite level. Vi sa inte nyss till alla youtubers. Jag vet inte varför. X-ray. Jag skulle inte döda kossor, men jag vet inte varför. Ja, nu är min pickaxe slut, hör man. Men då avslutar den här videon här och så då syns vi i nästa video.